Den som trodde att våren var här får nog tänka om för nu kommer ännu ett bakslag. Under onsdagen väntas stora mängder snö och blöt snö i flera delar av landet. SMHI har gått ut med en klass 1-varning i mellersta och norra Norrland. Inledningsvis kommer nederbörden främst att falla som regn men med tiden går den över i snö. Samtidigt tilltar vinden på farvattnen med upp till från södra Östersjön och norrut.